Hej, välkommen till Youngster Food Matdags idag. Idag ska vi göra en västkustinspirerad schnitzel, så välkomna, för nu kör vi igång. Hej, välkommen till Youngster Food. Nu är det måndag, då är det matdags. Nu ska vi göra en liten variant på en schnitzel. Schnitzel är alltid gott. Och man kan göra det på 1000 olika sätt. Så idag ska vi göra det på västkustsätt. Vi ska knacka en kotlett. Vi ska dubbelpanera. Och det har ni sett när vi har gjort förut. Vi börjar med mjöl. Vi doppar i ägg. Och vi avslutar i ströbrödet som jag har fipplat bort. Men det är nog inte så långt borta. Och sen när vi har gjort det ska vi steka den. Så ser vi stekt potatis. Sen ska vi ha sås béarnaise. Vi ska ha räkor och vi ska ha det du gömde undan förut, dill. Okay. Så häng på nu så kör vi igång helt enkelt. Här har jag skurit en skiva av en kotlett. Den ska jag misshandla nu. Hur mycket man ska banka, det är lite av en smaksak. Hur tjock vill jag ha min schnitzel? Idag ska jag göra en lite kraftigare variant. Så att vi bankar den inte något mer än så där. Då får vi en rejäl schnitzel. Sen har vi mjöl här i. Och då kan man ju undra, varför ska vi ha mjöl på först? Jo, för att doppar vi schnitzeln direkt i ägget så kommer ägget då bara att rinna av. Och då har vi ingenting att fästa ströbrödet i. Utan därför så börjar vi med mjöl först och främst. Och sen går vi på med ägget och sen avslutar vi med ströbrödet. Ska vi hitta en lämplig liten form att utföra det här lilla experimentet i. Sen gör man så här, när man är färdig med det här sen. Man har fått tips från coachen. Då tar man en sil. Och så kör man igenom ströbrödet där. För då får man, om det har kommit någonting från kött eller någonting, äggslamser och sånt, det blir kvar i silen. Då kan man bara lägga undan ströbrödet tillbaka. Och så kastar man det som är i silen. Jättesimpelt. Nu vet jag att det här kommer att gå tämligen fort. Så vi kör igång stekpannan. Så vi inte får massa dödtid. Nu vill se om jag kan få upp den här inbrottssäkra plastlådan som jag tyckte jag var jättesmidig när jag tog äggen i. Eftersom jag stod och gjorde schnitzel åt fyra kompanier i morse typ. Så, titta. Här blir ju galant. Tar vi den här. Så badar vi uppvispat ägg med lite vatten i bara. Så. Och så ner i ströbrödet så här. Perfekt. Flyttar vi på den där. Kan vi trycka ner det här lite grann. Och sen håller vi och så skakar vi så vi får upp lite ströbröd på andra sidan. Titta här, vad nice. Sen trycker vi till lite. Har vi på lite ströbröd på ovansidan. Där. Trycker vi till igen. Och hur vet man när man är klar med det här då? Jo, för trycker man. Och sen blir ströbröd alldeles fuktigt så här. Då vänder man ner och så trycker man lite till. Och så trycker man lite till. Och så tar man upp. Dadada. Så har vi gjort oss en schnitzel. Det var väl lagom enkelt, Peter? Eller vad säger du? Ja, det var inte alls dumt. Nej. Nu tar vi. Ska vi se om vi har kommit någons. Jo då. Vi börjar få lite avsmältning här. Jag flyttar mig till min favoritplats här bredvid. Ja, bredvid. Smöret smälter. Det lät som en gammal sån här låt från 70-talet. Smöret smälter. Smöret smälter. Ja, det är liksom någon sån här tåström eller något annat. Ja. Ja. Det gillar jag tåström. Så. Ja, jag menar det. Smöret smälter. Ja. Och vad är det där? Det här är vanligt salt helt enkelt. Och sen lite vitpeppar kör vi på. Nu börjar han på att köra sån här radiostyrd kock. Nu går det bara på reflex och ryggmärg. Man kan även, om man steker schnitzel, så kan man ha lite citronpeppar. Det brukar vara jättegott på schnitzel också.
sänker vi värmen lite grann, för vi vill inte bränna paneringen. Och sen, där vet ni också vad vi pratar om, smör bränner ganska lätt i sig. Så, och det vill vi ju heller inte göra. Utan vi vill ju ha en, att vi ska få oss en gyllene snitzel till det här. Så därför så drar vi ner det lite. Och så... Den gyllene snitzeln, ett gammalt värdshus på medeltiden. Ja, the golden schnitzel. Ja, nej men det är nog mycket så. Titta, nu ska jag försöka vara lite så här proaktiv. Och, okay. Jag filmar då snitsen som fräser. Filmar du snitsen så plockar jag undan ägget och torkar av skärbrädan så vi kan jobba vidare här. Mm. Ja, nu börjar det på att lukta sån här... Otäckt va? Ja, usch. Det är det som är nackdelen när man lagar mat, att det luktar så jävla äckligt. Ja, usch. Och inte blir man någon hungrig heller. Nej, nej, nej. Definitivt inget. Speciellt med tanke på att våran lunch flög sin kos här innan vi ens kom igång med han. Ja, som jag la ut då en film här på lördag kvällen och förklara lite grann vårat too much to do. Yes. Hur det kan komma sig. Och det är faktiskt, beror inte bara på oss, utan folk sätter sig i situationer som de behöver ha hjälp i. Ja. Och eftersom vi är sådana hyvens killar så... Så då ställer vi upp. Åkte vi och löste problemet helt enkelt. Och då hade vi räknat om jag fått en liten kall öl där då. Men icke så icke. Nej, och vi hörde ju bestämt att de andra skulle få whisky och grejer. Och fick vi. Tack och hej leverpastej. Ja, en kopp kaffe men... Ja, en kaka och så fick vi lite smågodis faktiskt. Ja. Men någon jävla whisky, det såg vi inte röken av. Nej, nej, nej. Definitivt ingenting. Så därför så är mitt starka förslag att när vi har spelat in våra matfilmer nu så ska vi börja spela in fredagsdrinken, så ska vi ta igen det här. Då blir det en slags win-win-situation. Ja, någon jävla ordning får det vara. Ja. Så att, ja. Ja, för nu var det ganska länge sedan vi hann spela in i lugn och ro. Ja, vi på Youngster Food så brukar vi faktiskt försöka... Ha ett par filmer ligga. Vi vill gärna ha en oredigerad ligga och skvarpa lite så här. För eftersom vi får lite too much to do ibland så kan vi behöva någon reservare. Ja, den här veckan då vart det lite too much to do. Ja, eftersom jag har varit i kronans tjänst och försvarat landet emot en ledefi. Ja, som jag alla vet så har vi ju Ukraina och stötta upp lite grann och... Eftersom Putin även kastar sina svansar över vårat land. Lömsken. Jag satt precis och tittade på en i Italien där jag bodde förut som sitter och tittar på alla fartyg någonstans. Ja. Och i Medelhavet då så har vi Truman. Amerikanernas ett av hangarfartygen. Som är då... Han har en kryssningsrobotsbåt strax efter sig som är rysk. Och lite längre bort så ligger några såna här andra. Jag kommer inte ihåg vad de heter nu då på svenska båtarna, men det ligger tre ryska båtar och tittar runt på Truman som är ett hangarfartyg som är en bland de största, tror jag, om jag inte helt fel då. Ja, och då brukar ju ändå hangarfartygen ha en skada på 50 båtar i kring sig. Ja, men det såg inte så ut på det här om de har alla sina transponder på då. Och sen ligger alltså Italiens då hangarfartyg Cavour ligger då, eller inte ordet Cavour tror jag som är där. Ja, nu vart jag osäker. Men ett av de större skeppen där i Italien ligger alltså i Taranto i hamnen där jag bodde. Och det är en väldigt strategisk hamn eftersom den då är den närmaste så att släppa in i bukten. Men Italien är med i NATO? Italien är med i NATO. Ja. Så då har ju NATO-bas där jag har bott förut. Jag tycker det låter lite som att vi är på väg mot NATO också. Ja, det är... Om detta kan man diskutera, bu eller bä. Ja, och då kan vi ta då snitsel. Nu börjar han på att se ut som han ska. Nu börjar han på att skärpa till sig, höll jag på att säga. Mm. När jag lyfter upp den här nu, för han behöver gärna vila en minut eller så. Då har jag tagit vara på mat, så jag har färdig stekpotatis här. Kasta inte maten. Exakt, våran huvudtes här. Mm. Så söker ni på hashtag kasta inte maten, då dyker upp jättemycket grejer från oss. Mm. Så jag kommer bara värma den här i pannan när jag har lyft upp snitseln. Och det där är då? Stekt potatis, smör, potatis och lite krydda. Mm. Det behöver inte vara något svårare än så.
Nu ska vi se. Titta, det här blir lövlig det här. Mm. Det är tur att inte ni ser mig nu, för nu börjar jag på att dregla så här som en gammal gubbe. Ja. Don efter person håller på att dregla nu. Mm. Hur går? Ja. Ja, så då tar vi och lägger upp den. Fan ligga där och vila lite grann. Så. Och sen tar vi potatisen. Så. Och nu är den här pannan är ju liksom varm redan, så att nu behöver den bara stå och gona på lite där. Okej, då flyttar jag lite på mig för då. Kan du flytta lite så ska jag börja servera så länge. Mm. Jag hoppar spoons. Så. Till den här då, som jag sa, så kör vi béarnaise. Så. Vi ska ha räkor. Och varför har man då räkor? Därför att vi ska ju ha det här västkust temat på det här. Och det är för att det är jävligt gott. Oj, ursäkta språket. Men jag är fullvuxen så jag får svära. Och så är vi ingen statlig tv heller. Nej, exakt. Nu hade vi måste hålla på med en jäkla massa dravel. Mm. Så, och sen ska vi ha färsk dill på det här. Det behöver man heller inte. Så misstänker jag att Krilles sambo här, hon kommer att äta upp resten av tjofsen där. Om hon får tillfälle till det. Säkert. Så där. Och sen har vi ju då pärerna på gång här. Det här ser inte helt fel ut alltså. Ni kan titta på timelapsen sen som vi lägger ut från inspelaren där vi kör lite rapid och vad vi har hållit på med och sånt där. Så får ni se när Peter käkar upp den här sen. Ja, han är nog med han också på en eller två tuggar i varje fall. Ja, vi brukar ju smaka av. Alltså det var som vi sa, vi lagar mat, vi gör drinkar och grejer. Drinkarna, det har vi lärt oss, det brukar vi bjuda bort till någon som är här och kollar och sånt där, för det har varit jävligt stökigt i våran början här när vi började på att dricka allting vi gjorde. Men maten, ta vara på maten och kasta inte mat, det är vårat supermotto. Det är våran paroll. Det kan ni lita på att det gör vi inte. Nej. Därav tror jag vi får bada i vassruggen i sommar. Lite grann. Ja, inte fan är det nog beach 2022 i alla fall. Nej, det har varit en miss. Åh. Och fortsätter vi med kanalen så lär det inte bli någon beach 2023 heller. Nej, risk finnes. Så där. Och tänk på det nu ni som kollar också. Snacka med era polare, bjud in alla. Hackad persilja. Åh, det var... Kolla på kanalen. Oj, det ska se bra ut också. Åh, men det ser inte alls bra, dumt ut. Och prenumerera. Och dela till alla ni kan. Se åt dem att de följer oss, stöttar oss. Så kanske vi kan få det här att bli ännu proffsigare våra lider. Mm. Ja, proffsigt är det ju inte. Det kanske kommer aldrig bli. Vi kanske kan bli lite proffsigt. Vi är faktiskt 2600 tror jag nu. Ja, så vi växer. Sakta men säkert. Dagens maträtt i alla fall. Västkustschnitzel med stekt potatis. Så lycka till i köket! För nu kör vi! Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, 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 get up, get